Då är vi på Skara. Nej, Skara Sommarland nu. Har du glömt bort var vi är någonstans? Okej, tror du att det ska bli kul då? Mm. Ska du ha något speciellt tricks eller? Vi får se. Nej, jag tror det kommer bli kul i alla fall. Och supervarmt är det. Ha det bra! Okej, då har vi precis kommit in på Sommarlandet. Vilken tycker du ser häftigast ut? Cobra. Cobra, den ser cool ut. Tror vi kommer att åka den då? Kanske. Kanske, vi får se. Den ser läskig ut faktiskt. Okej, då ska vi åka, och du ska åka racer mot mamma. Vem tror du vinner? Förra gången var jag. Ja, men rätt mycket, med typ en sekund. Hur tror du det går den här gången? Åka över dig. Åka över mig också, ja. Okej, tror du vinner igen då? Jag vet inte. Lycka till. Jag fick en bra start, men sen tappade jag fart. Ja, lycka till då. Ja, lite läskigt, men jag tror jag ska... man ruckar in. Ska du berätta vad du har beställt för superglass då? Jag vet inte ihåg vad jag har. Mjukglass, och vad är det på? Chokladsås och strössel. Ja, chokladsås, strössel och marshmallows. Det hade de aldrig gjort innan. Den ser god ut. Då ska vi åka Cobra. Hur känns det? Känns det rätt? Nu kommer det vara. Jag tror att det kommer att vara. Nu ser det rätt. Då kör vi också.